Ja, då föll det på plats. Men det blev ju inte Jamaica reggae naturligtvis. Alltså. Det blev ju Scania reggae. Skånsk reggae. Därför att vi hade inte fixat att låta Jamaica på den tiden. Alltså. Inte en chans. Högstandard. Vad fan är högstandard? Vad ska du med bil och villa? Du mår så jävla illa.